Skådespelaren Ingvar Hidvall är död. Han blev 88 år gammal. Nu har vi med oss Stefan Hedmark, filmrecensent här på Aftonbladet. Vad vet vi om hans bortgång? Han somnade in i hemmet och att han blev 88 år gammal och sörjs av vänner och kollegor. Det är inte så många andra detaljer vi vet i nuläget. Och han är ju mest känd bland svenska folket som Bäcks granne. Varför blev den rollen en sån succé i svenska hem? Ja, den började som en väldigt liten roll. Han var med redan i första filmen som kom 1997 i den här Peter Haber-serien. Och då kunde man nog inte ana att han skulle bli en sån kultfigur. Han var med i, ja, om inte alla filmerna så nästan alla filmerna, som grannen som kom ut på balkongen bredvid Bäck och frågade om man ville ha en stänkare. Jag tror att det fanns en värme i den karaktären, en stor dos humor och lite originalitet i honom som gjorde att folk fastnade för den här särlingen. Ja, men Ingvar Hidvall gjorde ju också en mängd andra roller. Vilka skulle du vilja lyfta fram? Han vann två guldbagge under sin karriär. Dels för rollen som en ambulansförare i Barnens ö, Kai Pollaks film från tidigt 80-tal. Och sen var han med i Om jag vänder mig om av Björn Runge, en väldigt bra film. Där han spelade mot sin hustru Marika Lindström som folk i min generation kommer ihåg från Varuhuset och Lösa förbindelser, 80-talssåpor. Båda har spelat mycket på Stockholms stadsteater så att de har gjort många stora roller på teatern. Och han har även spelat gubben Petsson i den julkalendern. Och ja, det är många roller som han har gjort. Han har även varit med i en tidigare Beck-film och det är ju Mannen på taket. Han faktiskt spelade just Mannen på taket. Den här mannen som barrikaderar sig och börjar skjuta på folk. Så att det är många roller han har gjort. Tack så mycket för de filmtipsen, Stefan Hedmark. Vi har alltså rapporterat om att skådespelaren Ingvar Hidvall är död. Han blev 88 år gammal. Och ja, det är bara att leta fram de tipsen som Stefan Hedmark kom här med. Och läs mer om det här på aftonbladet.se. Nu tackar vi för oss.